Ja, mitt namn är Hjalmar Kronenborg och min roll här idag är att jag är nätverkssamordnare för nätverket Svenska kulturlandskap. Och det är ett nätverk för människor som jobbar aktivt med traditionellt inriktad skötsel i kulturlandskap. Till exempel hamla träd, sätta upp trädgårdar, slå ängar, sådana saker. Och det finns då ett antal personer runt om i hela landet som faktiskt sysslar med sånt. Vissa på heltid, andra på deltid. Vissa ideellt, andra fullt avlönade i reservat. Det varierar. Och sen samlar nätverket också ett antal uppdragsgivare, till exempel länsstyrelse, kommuner och forskare och ideella krafter, alla möjliga. Så det är väl ett tusentals personer från Norrbotten till Skåne. Huvudmannen för nätverket är någonting som kallas för Hantverkslaboratoriet som finns i Mariestad i Västergötland. Det är en del av Göteborgs universitet. Och de administrerar det här nätverket och två andra. Och just det här nätverket är dessutom Riksantikvarieämbetet delaktig i finansiering och stöd. Så att man kan nästan säga att jag har två huvudmän på det sättet. Hantverkslaboratoriet och Riksantikvarieämbetet. Den delen av ämbetet som då jobbar med landskapsvård, som det kallas. Just nu är vi på ett ställe som heter Stensjöby, som är en fastighet som ägs av Vitterhetsakademin i Stockholm. Och det ligger strax norr om Oskarshamn. Och här är en hel by med sex hemman som tillsammans med kringliggande marker har hållits igång ända sedan 60-talet. Efter att det hela jordbruket lades ner här på 40-talet så räddades det kvar, så att säga. Så att landskapet ser ut som innan industriell nedläggningsprocess. Liksom. Och det är fantastiskt att se. Det är roligt. Just idag så samlar vi folk i det här nätverket för en träff om ängshävd. Hur man sköter ängar och specifikt också hur man hanterar lier då. På de platser och för de syften där det är liksom rätt att jobba med lie just. Men det är ju en materialsport av Guds nåde, så det är liksom ett kapitel för sig, bara att hålla på med liar. Och det ska vi göra idag, och det kommer en 30-tal personer drygt från runt om Värmland, Gotland och Västergötland, Småland, så här, som samlas här idag för att titta på det och vara med.